på er och välkomna till en ny video. Idag är vi i Linköping. Jonny har gett mig fria händer att göra om i vardagsrummet. Så det är planen idag. Så nu ska vi in och se vad vi kan hitta för skoj. Och hoppas på lite folk. Här ser ni hur vardagsrummet såg ut innan. Ganska kallt, det är grått. Det är absolut inga varma färger, inga gardiner och det är bara allmänt trist. Och ett rum som vi absolut inte har trivts att vara i. Och här ser ni då hörnan med veden. Hur jäkla tråkigt är inte detta rum? Det här soffbordet har vi kollat på hur många gånger som helst och det passar ganska bra till soffan, bara att våran är. Vi har en sån soffa med ljusare. Nu har vi skrivit ner soffbordet då, och sen nattduksbord. För jag tänker att även om alltså vardagsrum så kommer jag även ändra om lite i sovrummet och den lilla toaletten. Men prion är ju ändå vardagsrummet. Så nu tänker jag att vi går och kollar på kuddar och gardiner och allt sånt. Tycker du jag har svårt att bestämma mig eller? Ja. Lite grann kanske. Det här är den tråkigaste avdelningen som finns. De här är så snygga och kommer passa perfekt för det är sån färg jag vill ha överallt på bilderna. Kan inte du ta två? Du ser död ut. Åk inte till Ikea, du kommer bara nysa då. Ja, det har typ nys 20 gånger nu. Alltså jag hittar de här, de är så fina. Så jag tänker att en sån måste vi ha. Och sen ska vi ha en blomma. Eller blomma, en jävla växt som jag kommer döda om en vecka. Så vi hoppas att Jonny kan med blommor så att den slipper dö. Då börjar vi bli klara, nu är det två speglar också vi ska ha med. Jo. Nu börjar det bli lite svårare. Köra. Det fixar du. Nu ska vi kolla vart vi ska. En sån. Jag vet inte, kanske får lägga den där under med. Vänta. Jag håller emot. Vänta. Nej, den fastnar. Oj, låt den vara där då. Nu kommer det roliga. Betala. Jag är asnöjd med det här. Det var inte som jag hade planerat hemma. Men det... Alltså vad fan! Alltså du är så jävla lik min unge. Ja, när man ser det här på håll. Ja. Nu drar vi vidare till Rusta och Fisk. Snyggt. Vi hittade mattan i alla fall. Tur att den fanns för jag har tittat på den här. Nu ska vi åka till Leo. Vi måste åka till Ikea igen. Ja. Du tycker allt är så pinsamt. Ja. Jävlar vad vi kämpar Ronja. Ja. Nu ska vi till Jula. Du. Jag. Jag ska bli med. Ja, jag ska ha ett bedställ. För de här hyllorna som jag köpte, de är så träfärgade och jag vill ha de mörka som i det andra. Så vi ska köpa bets och sen, kan du hålla de här? Jag ska ha låsa upp. Och sen ska vi tillbaka till Ikea och köpa gardinerna, sen är vi klara. Perfekt. Alltså ni har ju sett alla förebilder, hur det ser ut eller så.
Och det kommer bli sån stor skillnad med liksom allt. Och det här betstället kommer göra mycket också. Så mina förväntningar är väldigt höga på hur jag har tänkt och om det blir bra. Men nu ska jag till IKEA och köpa de där gröna grejerna jag såg. Och sen är vi faktiskt klara. Nu är vi klara och åker hemåt. Det tog så mycket längre tid än vad jag hade trott och tänkt mig. Det ska bli sjukt spännande. Jag är faktiskt väldigt spänd själv. Johnny är nog ännu mer spänd för att han har ju inte... Det enda han vet att jag har köpt, det är soffbordet. För att där ville jag ändå att vi skulle vara överens. Annars så sa han bara, du har fria händer, jag vill inte veta något. Jag vill se när du är klar. Bordet från IKEA, sjukt smidigt att sätta ihop. Det ska vi se. De här benen skruvar man först fast i bordsskivan. Först ska jag vända på den. Sen den här som ska vara under, skruvar man bara fast med 4 skruv. Hur jävla smidigt är inte det? Alltså jag orkar inte. Det är typ det smidigaste bordet jag har köpt som är lätt att montera liksom. Men jag kommer nog bara visa vardagsrummet i den här videon. Sen har vi ju sovrummet kvar som jag har köpt några grejer till. Ja, men det kommer in annan. För att vi har inte allt vi vill ha där inne än. Och sen ska vi måla om alla lister och tak och sånt innan vi gör om där inne. Men nu tycker jag vi sätter igång för det är mycket att göra. Måste dammsuga under mattan och nej, under soffan. Jag ska visa en grej till först som jag trodde att Johnny ville ha kvar. Men nu när jag kom hem med alla grejer så sa han att det köpte du gardiner här. Jag bara ja. Han bara ja, men vi kan ta bort dem här om du vill för vi behöver inte ha dem. Jag har varit jätteglad för att jag vill inte ha dem. Men jag vill inte säga någonting för jag tänker att ja, men de är smidiga och sådär. Jag ska visa vad jag menar. Och där de här persiennerna. Som sitter i varje fönster. De är bara i vägen. Och vi har använt dem en gång. Så Johnny sa att ta bort dem. Du får det. Kolla vad Johnny har fixat av. Tavla på tvn. Det är ju en sån tavla. Eller tv där man kan ha typ som tavla på. You have the time of your life. Every single night. The confetti's raining down. You put your hands to the sky, center of the crowd, you're the talk of the town. And I tell myself I don't want that, what glitters ain't gold. I tell myself I don't need it, cause I'm fine on my own. But I hate being on the outside, looking through a window. I say I don't want it, but I'm so full of it. I wanna be the life of the party. I wanna dance with somebody. Be ooh. I wanna be the life of the party. I wanna hold on to somebody. Be ooh. Living your life through a lens, perfect pretending. You think no one can tell. Nu jävlar är det kaos här. Men Johnny tyckte att vi skulle börja med det här en fredag. Då gör jag det. Men kolla fönstren. Vilken jävla skillnad. Sån här är inte snyggt. Jag satte skruven i fingret när jag skulle skruva upp soffbordet. Och har brutit av min nagel. Men det kommer bli så bra. Nu ska jag bara fixa allt det här. Jag har dammsugat i soffan, under soffan. Och nu ska jag bara fixa alla sladdar tänkte jag. Ja. Vi går lite på känsla du och jag. Ja, du. Den ska upp bitte lite. Så. Jag vill ändå pass. Nu känns den rak. Mm. Men du får hämta pass om du vill. Nej, den sätter du rakt. Ja, den känns rak. Det kommer den förmodligen inte vara. Jag älskar att du kom och tog över. Mm. Vet du någon som håller på att vara svejprut? Den där kan vi inte ha här. Typiskt. Det är bra att de där kommer aldrig kunna tända. De bärna. Nej, de andra med för att den når inte upp. Men den här är faktiskt sned. Va? Den är sned.
Då får jag väl tänka om då. Men du behöver inte tända dem jämt. Nej, det behöver jag inte. Nu fortsätter vi. Med vad? Spegeln. Var ska du ha den då? Där. På dig. Va? Hänger upp den på dig. Okej. Okay. Ljuset är helt gult. Nu. Alltså. Jag har ju varit lite vågad med färg. Så du vet det. Men man kan inte ge en tjej fria händer. Vilket håll är vilket? Vilket håll tror du? Fan, hur står mattan i kök? Va? Vart ska du ha den här mattan? Den ska ju under soffan, fattar du väl också? Jo, fast det är 2 meter under soffan. Ja, för den är 2 meter. Vänta, jag ska hjälpa. Hallå, lugn nu. Vad sa du? Vad är spjutbord? Vad ska jag fatta då? På golvet. Hallå? Nu vart det gul igen. Jag såg på din min att du inte alls är nöjd. Jo, jag är nöjd. Och sluta, hur kan du se på min min tror du? Jag såg det. Nej, du har ingen aning. Speciellt på mattan. Mattan var fin. Man tyckte att den var jävligt stor i varje, men det var bra. Ja, men jag tänkte att jag vill ha större. För att den skulle vara under mattan. För när vi hade mindre så flyttades den ju hela tiden. Då tänkte jag att det var bättre att ta en större så man lägger den mycket under soffan. Mm. Smart va? Jag tror jag ska se lampor som här lampor. De där har ju vi redan köpt. Ja, nej för fan. Där, nej. Där. Kan man sätta den på springan typ? Så ja, där vill jag ha den. Och sen ut lite. Nej, lite åt vänster. Där. Exakt där. Och då har vi så här laddstation. Ja. Eller alltså det är ju en platta. Här lägger man ju och laddar telefonen. Och här kan man typ så här ställa dem. För att det är ju med sladdar någonstans. Här. Men jag har den där när jag lajvar. Eller lajvade. Mm. Det blir bra. Du får ta många bil. Jag vill ha en. Så jag ska bara ha den. Och så jag ska bara ha den. Snyggt. Bara nu ska du justera dem och det är ju så jävla tråkigt. Varför ska du behöva oss? Nej, jag vet. Ja. Filma. Jag har inte den tidigare för att jag ska hjälpa. Nej. Så att folk tror att jag ringde hit. Nej då. För så han kom hit och lade oss lärt sig då. Ja. Jag kan skärma. Ja. Du behöver hjälp att skruva upp 4 skruv. Ja, nej. Så. Nu är det faktiskt du som ska prata. Kan jag prata? Ja, för att du visste ju inte vad jag hade köpt eller hur det skulle bli någonting. Nej, du fick ju fria händer. Ja. Och det var ju inte... Jo, men det var jättebra. Vad har vi gjort? Du har köpt nya luckor till den här. Ja, vi har visat lite eller vad? Ja, så det har varit riktigt snyggt. Ny matta, ny bord. Bordet har du ju faktiskt med valt. Ja, jag har faktiskt kollat förut. Så det är faktiskt jag som har valt. Nej, ja, men det är jag som har valt, så det har jag. Resten är på vägen, men bordet... Ja, jag är bra. Nej, men lite nya liv på vägen. Vi hade ju kvar grejer för min farsa. Ja. Och så gamla... Ett diplom som man hade när han hade kört klassikern. Och så här rund grej som man hade ljus i.
hästskor, verktyg. Ja. Så vi gjorde lite snyggare, lite nya gardiner. Mm. Förut var det såna här när man drar för så det blir mörkt i rummet om man vill. Så, ja. Ja, jag har ju visat lite innan hur det såg ut. Ja, och sen har vi gjort en hörna hemma. Vi hade en liten vedhörna där som var riktigt ful och tråkig. Det var bara typ ett ställ, lite ved, massa damm. Ja, tråkigt. Så det har varit mycket mysigare. Jag har suttit på golvet och skrubbat där. Mm. Efter all ved som har varit. Sen har jag velat haft lampor inne länge. Ja, vägglampor, ja. Ja, så nu har vi redan fått upp lite vägglampor som är lite mysigt. För annars hade vi bara den här lampan. Och det blir liksom för ljust, men ändå inte tillräckligt ljust. Mm. Ja. Och det här rummet har vi typ, vi använder aldrig det här. Vi har typ aldrig suttit och kollat, vi har värsta biosystemet och allting, vi har aldrig suttit och sjukt. Ja, men det är för att vi inte har trix. Nu trix jag i alla fall. Ja, det har varit jättemysigt. Mm. Gjorde du bra? Ja. Ja, bra jobbat. Men du ska vara ärlig nu. Ja, men jag är det. Jag tycker det är jättefint och jättemysigt. Ja, för jag får så jävla ångest när jag ska välja själv. För det värsta jag vet. Ja, jag förstår med de här pengarna. Nej, jag skojar. Det är jättefint. Ja, bra. Ja, jag är jättenöjd. Det har varit jättebra. Mm. Vad sover du kvar då? Ja, och kök och sånt, men det tar vi någon gång. Okej, då avslutar videon. Du får säga hej då. Hej då! Ses någon gång!